Hejsan, det här är Anton och jag ska göra en ny YouTube-kanal och ska rekorda lite LoL eller League of Legends. Jag kommer spela med Oliver, säg hej Oliver, eller ja, han heter också Treeleaf som ni ser, den där Kha'Zix bredvid mig. Hallå. Ja, Kha'Zix skickar ta som jag. Jag heter Stana, jag heter Anton 00, lite fullt namn. Faktiskt så är det här mitt account, men det har varit väldigt länge sedan jag kört, så jag är typ lite nu, men jag är level 28 faktiskt. Och sen ser jag nu är det Knarr, han är på fiendlaget. Ja, säg hej Knarr. Knarr är lite uppspelt, så ja. Och sen så ser jag det bara, vi kommer köra en så här speciell lek vi har kommit på. Jag vet inte om det är någon annan som kanske också kommer på samma sak, men vi har inte hört om det här förut i alla fall. Men hur som helst, så det här kommer vi kalla det här för peddot. Det är minst så här två som är de som är jagade och en som jagar. Jag hade tänkt att Knarr skulle prata upp det här, men han vågar inte. Men jag är uppspelt. Ja, han är uppspelt. Ja, så nu kommer Knarr jaga oss, eller snart. Och jag och Treeleaf, eller Oliver, kommer springa. Så ja, det är bara att sätta igång Knarr, så kör vi. Jaha, jag är uppspelt. Egentligen säger reglerna att man inte får ha valjompan eller sådana som kan hoppa över väggar, men vi kör med för att det ska bli lite roligare. För er att se, för så att det ska bli lite troll-loll att vi hoppar över väggar och typ ramlar rakt på fienden eller något sånt där konstigt. Så det kommer vi. Akta! Som det där till exempel. Nej, vänta. Vad som var över? När han kommer över ska vi... Vad heter troll-loll lite? Vad tar du ordet där? Åh, klicka som jävla! Åh, gammal trollande. Jag tycker bara gå runt här. Okej, jag pallar inte stå här och vänta, så jag tänker gå in i hela rabbada bushen och rädda honom, för han kommer inte dö snart. Du kommer dö knära min ulti. Jag antar att Oliver dör snart. Du kommer dö av min ulti knära, jag lovar den. Just jävla mycket damage. Nej, du kommer fejla upp här med det. Alltså du kommer ta så jävla mycket där, så sen nu kommer jag skjuta dig så du åker in i en liten sten klump och så kommer du dö. Jag lovar, jag kommer få en kill. Det kommer bli så. Ja, det har vi. Vakta. Akta då. Och som ni hör så säger jag BOO väldigt mycket när jag blir stressad. Jag vet inte varför jag gör det helt enkelt. Oh shit. Nu tänker jag följa efter Oliver. Nej, vänta, det kommer jag inte, för han ser det. Nej, jag måste stressa mig. Vänta efter mig Oliver! Okay, visar att jag är jag. Kom hit då. Akta Anton, du får hålla koll på mappen. Akta Anton! Shit. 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 Jo förresten, det är förbjudet att använda så här, teleport eller vad man ska säga. Ja, gå tillbaka till lilla hem eller... Ja, jag kommer inte ihåg vad det heter. Recall, ja. Vi kör paus vid 20 minuter. Nej, jag 20 sekunder här uppe vid lilla klockan, det är 14 nu. Då är det paus, då får man gå runt och köpa lite grejer. Det var min bild. Så ja, det är väl mest det. Det är väl de stora grejerna. Nu ska vi se här om Knarr kommer någon gång. Jag är lite seg på den här dagen. Han har varit ute och shoppat. Han har varit och shoppat lite igår. Med sina girlfriends. Och ja. Knarr har faktiskt sex flickor. Gå inte på trappen alltså. Ah, jag är en trapper. Ja. Gå iväg från mig. Jag kan inte falla i vårat igen. Gå iväg från mig alltså. Aj. Bambosa, bambosa. Så händer det, så säger jag när jag dör. Åsa. Ja, det är exakt det. Vad var det där? Oh my god, Oliver. Den lyx. Du var inte den bästa av oss, jag fick den sämsta av alla tre. Ja, så det är lite svårare för mig än vad det blir för de andra. Ja, om ni tycker jag dör väldigt mycket så är det därför. Jag kommer Oliver, jag kommer äta upp Knarr. Jag kommer äta upp Knarr, Oliver. Kommer
Jag kommer och kommer. Och nej! Sakta han inte. Han kunde inte döda mig. Förlåt, annars kom, är det wards överallt, seriöst. Kom till mig! Kom till mig, Oliver! Kom till ja, mig! Ja, jag köpte en ward den här matchen. Men alltså, nu är det inte det, så här, traps överallt. Nej då, jag köpte inga traps. Nej. Han satte en trap där, Anton. Okay. Där, en där tror jag, och en där. Oh, jävlar, det är typ överallt! Jag vet inte, det är överallt. Oh, fuck, han satte där också! Jag följer med dig så du inte blir dödad. Oh, I can feel you! I know that. Han bara, gå inte efter mig, det kommer han se jo, mig också. Jo, det är det jag gör, så att då skjuter jag iväg honom med min ulti. Det kommer du ta honom släppte mig. Alltså, när du halva mitt liv. Du kommer inte ta det, om du har för lite liv så kommer du inte ta det. Aj, fan, nej, du följer säkert efter mig, även fast du vet vad Oliver är, för du gillar att mo på mig. Jag har ingen aning vart Oliver är. Men fan, jag har tagit att så nu kommer jag verkligen där bort, du kommer följa efter mig. Oh, shit, Anton. Över. Jag gillar inte när Knight följer efter mig, det är störande. Riktigt. Yes, fine, det här är för roligt med Jampi. Det ska vara så kassigt som den. Nej. Ah, fan. Oh my god. Vart är han? Han är där. Vart är han? Oh fuck, du dör. Fan också, du dödade mig din boss. Fan, gick du min boss där? Fan, jag trodde jag skulle vara safe där. Du såg typ sniper mig med sådär liten spear attack. Nej, det här är så långt tråkigt. Hörrni, vi måste skrika lite mer. Hörrni, det här går inte bra. Vi fan måste skrika lite mer. Alltså, det här måste bli lite mer kul. Det måste bli såhär... Vad man nu ska säga såhär, typ... Ja, det är jättespännande. Blablabla. Så, ja. Knaj! Oliver är nära Baron. Oh fuck, herrjävlar. Nej, jag kommer! Jag kommer där. Oh my god, fan vad läcker. Amapala, ticket lucky. Okej, Olga, jag kommer ta mig där. Han skyddar mig. Han kommer aldrig få tag på mig. Åh, den dodges, oh my god. Oh shit, vad jag laggar. Anton, du inte... Kommer du! Hjälp mig, Oliver! Akta. Hjälp mig, Oliver! Jag hjälper dig jättemycket! Jag är väldigt tråkig, Anton. Inte hjälpa dig. Kör ensam istället. Okej då. Oh my god, Anton, Oliver. Åh, jävlar! Hej där! Vad fan, du... Alltså, you bad brother! Träffa inte ens! Ska du köra paus nu? Oh my god, jag säger ingenting. Nej, snart ska du köra paus, inte än. Snart. Jag har 30 sekunder. Fortfarande något, då kanske jag vill tjäna lite extra pengar. Han vill gå tillbaks bara. Nej, never! Ska jag få mina 41 spänn eller vad det är? Vad är det för en liten sån sekunder kvar? Och det tänker jag döda vargen. Vad gör du? Man får fan inte döda skit i skogen. Nå, jag vill döda de här vargarna. Döda vargarna. Okej, nu kör paus! Vad är det? Nu får man köpa då. Anton, köp massa wards. Det är skitbra. Nej, jag ska köpa spöken! Va? Jaha, sådana där. De är också sett OP. Ja, de är skit upp. Spök! Jögare! Attack! Okej, jag är på väg igen, hörni. Vi kör igen. Vi går ut igen. Tobato! Vänta. Pink wards, fett OP eller orkel. Nej, men inte pink wards, man kan köpa. De är för uppe. Okej. Du har dina traps. Du behöver inte köpa wards av allt, tänker jag. Men. Jag säger att du bara får köpa en ward. Ja. Vadå för något? Kom, Anton, jag vill inte köpa att skaffa 5 stone för det här.
Vad då för något? Men jag kommer på det som vår. Det är inte jag också. Ja, det kan... Ja, man... Nej, vänta Knajt. Jag har inte letat än. Jag har spöken som kan ta Knajt. Leta upp Knajt. Jag har spöken som letar. Letar upp Knajt. Och en grej som är skitbra. Jag kan ta ut mina spöken och de söker fram närmaste champion. Så hur långt den är så kan jag liksom skicka ut dem. Vågar jag titta på det? Nej, jag kanske kommer att ta det, ja. Men vänta, vänta på mig. Alltså, ta mig inte. Jag måste se om det. Jag måste just spanna. Bästa defenden ever står vid en asperson. Asperson som inte har knä för att attackera. För då kommer knä och kanske råka kill man. Och du på knä blir det. Nej, Oliver. Då ser man ska. Så på andra sidan ska vi se båda hållen. Okej. Okay. Så där. Sådär. Jag känner inte vad det är nu. Jag beskrev lite hur det ser ut. Och det kan fortfarande vara ganska var som helst. Ja. Och fuck, akta att han... Han har sett jag inte. Ja. Han har kommit till mig, visa inte mig. Ja, ni känner klart det här pedot bara. Och en har kommit in. En eller någon annan kille förresten som kollar på det här klippet. En annan kille. Han skulle inte vara med i det här klippet, men då blev det bara så. Ja. Fuck. Det är alltid jag. Det är alltid jag som är tagen av Knajt. Knajt kan aldrig hitta någon annan. Knajt kan aldrig hitta någon annan. Varför är det alltid jag? Jag hittade dig bara helt random där i skogen. Jag kände varför det var där. Vänta lite, kommer snart. Var är Oliver? Var ni år? Överallt, eller? Inte överallt, för 2 år slutet. Men då köpte du alla jävla manage. För de som kollar på det här, om jävlar. För de som kollar på det här, om någon gör det. Snälla, ge mig en like. Jag vill gärna spela ett spel som är från 18 år. Om någon har sagt, om jag får 100 likes på den här. Nej, då kommer jag kunna få spela det. Men Anton! Ja, bra, du gick på min trash. Anton, hjälp mig! Jag gör det. Ja, jag like om den här. Ja, du kommer trash på mig. Anton, gå inte till mig. Du kommer upptäcka mig. Han kommer upptäcka mig. Jag tror jag kommer se mig ändå. Kassettet, yes! Jag tror jag kommer... Oh my god, nej, han bra. Och då har ni som mina hörlurar utdragna i datorn. Fuck. Åh oh yes, han vet inte vad jag är. Han vet vad jag är. Ja, gå inte till mig, Anton. Du har inte ljugit honom. Anton, gå inte till mig! Oh my god, Anton! Skjuta mig själv. Ah! Jävlar! Vad hon har skrivit det här på! Vad gör du?
Skyddar mig själv. Nej, vad fult. Johan kommer inte alls gilla det här. Tydligen så har PewDiePie vunnit världsrekord i Guinness världsrekord. Varför kommer inte Johan gilla det? Jag vet fan, han har tydligen fått diplom och sånt. Varför skulle inte Johan gilla det? För att Johan hatar PewDiePie. Fan vad konstigt. Alla älskar ju PewDiePie. Fast Johan får jävla med att han hatar alla så populära jävlar. Så att han hatar Skrillex. Jaha, det är bara random shit. Skrillex hatar på sin jävla spellista. Så det är bara random shit. Okej, alla som kollar på det här, det är ingenting. Johan hatar inte PewDiePie eller någonting, så ni behöver inte typ skriva någonting om det. Okej, någon annan. Så de här mina kompisar. PewDiePie är så jävla ful bara. Vad har du så jävla störande? Han bara sitter där och bara snäll. Han är lite taskig. Jag kommer hata det här. Läsa senaste såhär Guinness världsrekord, så ska man såhär PewDiePie skriva där. Det är bara man bara, nej, hjälp mig. Det är skitstörande. Dota! Fuskattack! Aktivera! Fuskar han då? Ja, jag vet! Anta, vad gör du? Jag fuskar lite. Han fuskar. Han ska köra skit. Det är för alla som gillar. Ja, för att Anton skulle egentligen vara tvungen att gå tillbaka där. Nej. Oh my god. Men du sitter och kissar trash överallt. Vem är Kai? Vad är Kai? Jag kämpade vårt. Du trash ligger längre än vårt. Jag gick också på basen. Men sitter inte och kämpa där. Jag kämpade där. Jag var bara där 10 sekunder. Vem kör du så? Vem kör du så? Jag ska fan köra ett hus. Man får dra sig, man får bara bli årlig. Du är osynlig, din rugg är osynlig. Man får inte vara så här långt som helst. Knaj, träffa mina spöken dig. Det är lite onödigt när banan ändå. Knaj, träffa mina spöken dig. Knaj. Men man ska ha det där, man ska ha tweet zones bara. Yes. Det kan man göra på en gång. Egentligen kan jag bara gå och döda dig nu Anton. Utan att du gör något, för du fuskar fan. Men då springer jag. Nej, du ska köpa på Insoul så kan du hitta alla på en gång. Jag vet, men jag vill inte göra det. Den är lite fuskig. Anton har den. Anton går till mig hela tiden. Han kommer döda mig också. Anton älskar att gå. Hur länge håller Pedro på? Så länge man vill. Fan, Anton. Visst Pedro typ blir 18 eller? Jag är redan på level 8, eller jag är på level 10 för fan. Jag är här på level 8, nej jag är på level 10 för fan. Jag vet inte vad han har. Nej, jag tror att vad heter det, att någon ska funka med den här datorn. Ja. Den har ingen grafikkort så jag tror inte jag kommer köpa. Det är därför jag bara kollar på film på den här. Visa lite pedo, det är hur bra det är. Men Anton, gå till mig! Skåda då! Bättre än inget! Gå inte till mig, Anton bara haha! Gå in dit då! Varför kan inte du gå in dit istället? Nej, för jag har lite liv om din trapper som jag dör. Ja, men jag vill inte gå här. Om du vill att du någon ska ställa sig där, då får du ställa dig. Åh, gasen kommer! Anton också såhär jätteroligt. Hahaha! Oh shit! Kom Oliver! Oh my god, vilka flash! Vilka flash! Åh herre! Anton! Anton såhär! Nej! Sorry! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god! Nej, kom där, edda! Nej! Det blir för fan! Hur är det tre? Wow.
tvåa också. Ja, jag vet. Va? Anton går tillbaks. Anton, nej. Jag gör inte det. Men man får klart på B. Anton, klart ut Anton. Oj, fan. Men Kaj, du kan ju bara vara glad där. Kolla. Om Anton har fått tweet så då vet du vart han är. Anton. Ja. Jag vet. Men stopp, man vill få trappen. Du får inte gå längre än så. Ah, okej. Okay. Vad fan har sagt traps här om? Ah! Och shit. Jag går på honom. Jag går tillbaks. Va? Men du är där med så kommer jag orka. Man ska bara, man ska bara ha något att göra. Som helst. Ja, de bara har något här. Okej, okay, man ska ju ha Twisted Fate. Ja, det här var det. Så jag fuskade lite där för att jag skulle klara mig. Så